Yeah. Ja, men då kickar vi igång. Säg välkommen till Totte från, ända från Österlen. Ja, men precis. Ja. Skåning på vift. Ja, vi får se om jag förstår vad du säger då. Vi kör subtitles. Ja, det tror jag nu. Ska inte vara några problem. Ja. Nej, men du, vi hördes lite via Instagram. Ja. Och du är här på besök några dagar och pysslar med lite straps bland annat. Ja. Men du har även lite klockor med dig. Vad har du på dig idag då? Ja, det är tisdag. Till att börja med. Ja, tisdag. Så det är ju Speedmaster. Med vårt just signaturband kan man kalla det. Det är väl det som vi lanserar först och som blev, har blivit populärt. Ah, okej, okay. Coolt. Snyggt band ju. När den, det ser det lite annorlunda ut kanske. Lite mer, lite roligare. Och det som är lite extra speciellt, det som är gimmicken eller det roliga är att vi har köpt lite såhär fnas, kallar jag det, från månmeteoren. Och malt ner i färgen. Som vi sen har då färgat in den här lasergravyren just med. Det. Okay. Men det här är någon hobbygrej ni pysslar med liksom? Ja. Ja, det är precis. Vi jobbar ju, jag och Roger, jobbar ju fullt med annat. Mm. Men förhoppningen är väl att vi ska kunna jobba lite mindre med det. På sikt. Så. Just det. Ja, men det är sånt här band, ungefär så där, är ganska coolt. Skulle kunna funka på min. Jag har en Seiko kronograf idag. Ja, den var ju cool. Alltså, ja. Den ser helt ny ut. Den är ganska ny. Den har några år på nacken, men den är en väldigt eftertraktad modell som jag ganska nyligen har köpt av. Får man kika? Samlaren, den stora ägaren Seiko-samlaren Molle. Ja, det kan jag tänka mig. Det är verkligen Daytona, ja, vintage Daytona-look. Men den, det är kvarts detta, va? Ja, precis. Den, vad är Nano för någonting? Bra. Det är ett samarbete med något som heter Nano, tror jag. Men den går ju under namnet Seitona. Ah, ja, men det var häftigt alltså. Väldigt lätt. Ja. Seitona. Alla dessa smeknamn. Ja, men den är jättefin. Ja. Jag är helt nöjd med den. Jag har varit på Molle när jag träffat honom på olika sådana tillställningar. Han har haft den där på sig och bara, vad fan är det där? Coolt. Vill du sälja? Nej. Och så bara chansade jag dem. Tjatat, helt enkelt. Ja. Och så bara, okej. Okay. Ja, men vad spännande. Vad har du i rullen? Vilken fin rulle. Ja, du, det är faktiskt en annan forumfränd under nicknamnet Cammo som har gjort för länge sedan. Vi hade en klockklubb kan man kalla det, i Skåne, som vi kallar Watch Lovers Skåne. Det var skåningar som träffats via klocksnack. Ja. Och sen slutade med att vi var ett gäng som, jag hade en övernattningslägenhet i Malmö som vi gjorde till vår klubblokal, och så träffades vi en gång i månaden och drack lite drinkar och kolla klockor. Pilla på klockor. Ja. Så han har gjort det. Vad snygg den var. Verkligen cool. Och jag har med mig några, faktiskt en del Seiko här. Lite band som vi, det är klock som jag tycker mycket om och som vi ska lansera här snart. Och det är ju, här har vi då först, det är ju den klassiska Sarben, alpinisten som egentligen var inte den första alpinisten på långa vägar, men kanske den första som nådde ut till en bred publik och kanske drog igång, ska man säga, det finns ju entusiast. Gäng kring just den modellen. Även om den första alpinisten kom på, jag vet inte om det var sent 50-tal eller tidigt 60-61 kanske. Och där har vi då gjort ett band med japansk inspirerade berg och det där japanska tecken som det står Yamaotoko, som är japanska för mountain man, och tydligen som det var, som jag förstår det, är det både kanske någon form av mytologisk figur, snömansaktigt, men även de som arbetade och var uppe i bergen. Och den här första alpinisten då som kom på 60-talet, tror jag, eller 59, får fråga Molle. Inspirerades då av just de här bergsherrarna. Hur kom det sig att ni började med de här strapsen då? Ja, men Roger då har ju ett nickname som är MacGyver. Och han är en uppfinnare i ordets rätta bemärkelse. Han jobbar för ett
ett life science biomed-bolag som bygger deras prototyper och allt de jobbar med. Alzheimer och så vidare. Mm. Och han kan ju göra typ allt, han har allt hemma typ. All right. Så att han är en MacGyver helt enkelt. Så en gång för några år sedan så var jag där i något annat ärende, så visade han mig något han hade gjort. Bara, fan. Jag tror det var så att han hade bränt perforerat band istället för hål, typ tre så här racing hål, så hade han gjort perforerat tre omega märken. Så bara, fan, vad dacht man gör. Ja, och på den vägen är det, så börjar vi och tanken är väl att göra alltså, lite, dels är vi att vi gör bara med svenskt läder, bara kanske remläder, tjockt läder som vi tunnar, och sen att göra det för hand i Sverige och som och med just det här organiskt garvat läder och, ja men jag tror det är, det märks att det är skitcoolt. Våra kunder hittills är ju uteslutande internationella kunder så att säga. Men att göra någonting mer, många klocknördar är ju kanske historien kring en viss klocka minst lika intressant som själva klockan eller det estetiska, och med banden blir det lite som att man kan då, om man vill, berätta ännu mer. Ja, liksom. Absolut. Det är ju jävligt roligt med band. De är väldigt snygga faktiskt. Så så vet jag inte lite nu med till exempel då, visst Speedmaster-bandet, vi ligger ju på en, som jag personligen tycker, ganska hög prispunkt. Men att då, ja men till Speedis eller Vintage framförallt, och kanske till Rolex och sådär, så är det ju inte så mycket pengar i förhållande. Ja, men alltså, kanske då till Seiko-klockor så att det kan bli procentuellt lite högt. Så vi får ju se. Vi ska släppa det de här banden. Det blir ju en unik klocka liksom. Ja, bandet, ja, den här har ju, jag har ju fått kontakt med en kille som har ett konto på Instagram som tror jag bara heter Seiko Alpinist. Mm. Och han gillar det verkligen. Så förhoppningsvis så kan det finnas folk som kan falla för det. Mm. Då kan vi gå vidare på det japanska spåret. Här är ju en annan klocka som jag tycker kanske är det mest prisvärda klocksläppet förra året. Den här, vad man kallar det, Rishul, jag vet inte vad man ska kalla det. Speedtimern. Ja, just det. Och då köpte jag först den här sandfärg då, som jag tyckte tavlan var den snyggaste. Och sen så tänkte jag, men gör ett band. Och tänkte, ja, men då får jag nog skaffa den vita och den blå för att se lite hur den... och det så här ville vi ju testa då och försöka matcha färgen vi fyllde i bandet. Eller gravyren med tavlan och med stygnen och sådär. Så det är att sitta och blanda för att hitta matchen liksom. Och det är också ett band som vi ska kanske släppa här om en månad eller någonting. Ja. Och där står bara Japan Speed på Japan på övre delen av bandet och hastighet, fart på den andra delen av bandet. Just det. Ja, vad coolt. Rätt så cleant så. Ja, de är jävligt snygga de här klockorna också. Ja, men de är det ju. Uh-huh. Jag tycker, jag har personligen inga problem med kvarts eller, och jag tycker att alltså, faktiskt att spring drive-verken är ju det, något av det häftigaste som finns i klockor. Så att, och här är soldrivna verket. Det är väl en månad, tror jag, power zone, om du lägger den i skugga, typ, tror jag. Men nej, jag tycker väldigt mycket klocka för pengarna. Vad är det som är så roligt med klockor då, tycker du? Alltså, jag vet inte. Jo, det vet jag. Det är väl... för mig är det ju mycket det estetiska. Ja. Det är ett smycke. Mm. Att man, som jag brukar säga, alltså jag... Min sambo, när vi träffades, var så här, men shit, för man blir stressad för han kollar på klockan hela tiden. Mm. Så om jag kollar 100 gånger på klockan, så är det bara en gång jag kollar för att se tiden. Jag brukar kolla på mobilen när jag ska kolla vad klockan är. Ja, utan man bara tar in den liksom. Så det är väl en främst ett estetik och sen också ett teknik intresse, men för mig är det främst estetiken som... Ja, det är samma här faktiskt. Tycker om att matcha så här. Mm. Ja, men det kan matcha så här stygn med strumpor kanske. Ja, ja. Så. Så. Men det börjar väl för en, jag har nu hållit på mycket så här, med klockor 22 år. Typ. Det är så. Ja. Halva livet i stort sett. Började med en klassisk Dress Omega från Tradera för 780 kronor. Då, när jag var 19 kanske. Sen var det, hade jag den bara. Men sen var det
vid någon gång i livet så man, ja men lite så här livskris låter överdrivet, men att man så här, då brukar jag göra något nytt, en gång börja läsa skönlitteratur igen, en gång börja springa och en gång blev det bara så att jag började samla på klockor. Ja, visst. Så ja, första klockan i det här samlandet började med var första, mitt första eBay-köp, en Seiko titankronograf med grön tavla som var lite så army med grönt canvasband som från Singapore tror jag. Sen var det kört. Ja, ja, men det är lätt hänt. Ja, vad har vi mer där i då? Ja, vad har vi här? Jo, här caset. Kan börja med, här har vi en. Det som jag tycker om det här, att det här är ett band utan gravyr. Att matcha guldstygn med guldklockor, men jag tror att det måste folk gilla, men det är kanske bara jag. Vad heter det? Jag träffade Denke och Berns igår och de bara, men vad var det? Prinsessklocka. Och ett annat, vad sa han? Men det där guldiga, det ser ut lite som någonting på min dotters raggsockar. Ja, kanske. Nej, jag gillar det. Vad fan. Det är schysst ju. Den vissen kan man ju köra med ton i ton, blåa stygn också. Men jag gillar den marina lädret där från Tärnsjö. Ja, jättesnyggt. Innan hade vi 5 olika läderfärger, men sen nu tog in då en marin och en mörk som så deep racing green kan man nästan kalla det, och sen en lite mer röd tonad. Ja. Det här oxblodsaktiga hållet. Snyggt. Men kan vi fortsätta upp dels på enfärgat och på stygn. Här är ju den här klockan köpte jag precis. Jag vet inte riktigt varför, men det är den här, jag kunde inte historien om den. Nej. Men den här mikro. Just det. På klocksnack då ett mikroentusiaster som gjorde denna i 50x. Ja, just det. Det var klocksnacks mikrotråden där. Just det, ja. Och jag har kikat på de här också faktiskt. Och så började jag sugen på vara med. För nu hade vi då 2 gröna läder. Så tänkte jag, någon av dem måste ju passa med bäst nu. Men det gjorde de inte. Så jag ställde faktiskt det var armégröna som jag har suttit och stått blandat i efterhand då. Både svart och grönt. För att se om jag kunde hitta. Så att jag har väl kommit rätt så nära. Sen är det också vilket ljus man är i som avgör. Ja, men verkligen. Jag tycker det känns men den kom en hyfsat nära. Verkligen. Och där skiner väl lite min matcha fetisch igenom med stygnen och så. Det här är skitcoolt. Men så att den här gillar jag som fan. Ja, men den är bra kvalitet på klockan tycker jag. Sen är det väl, jag har väl alltid haft lite svårt för när klockor ser lite för mycket ut som andra modeller kanske. Men jag tycker ändå de gör sin grej. Squall som jag har lärt mig att uttala. Squall. Franska för haj tydligen. Jag först trodde det var någon specifik haj, men jag frågade min mor som har bott länge i Frankrike. Men kolla upp exakt vad det är. Men det är haj. Ja, vadå? Ja, men generellt. Okej. Okay. Så att har ju, där finns ju också en liksom väldigt stark fanbase kring Squall ju, eller fanboys eller vad man vill kalla det. Just det. Så jag tänkte ta fram, göra någonting med hajar kanske. Till Squall-klockorna. Vi får se. När jag har tid med det. Många andra grejer. Ja. Som ska göras. Men ska du vara med i det här OVG? Ja, ja, det ska jag absolut vara. Jag vet inte riktigt hur, när jag tittar lite på reglerna så fick man ju inte testa några andra klockor ens. Så det betyder ju att det blir ingen. Men du får ingen, du hålla en klocka? Det måste du få lov. Få hålla får man nog göra. Men, alltså, men så här kan du göra. Så får man nog göra, men jag kan nog inte köra. Kan man göra så här? Jag vet inte. Jag får kolla med Fredrik hur det, eller jag kanske kan få dispens under själva avsnitten som jag gör. Vi får se. Man kanske kör en klocka. Nej, jag får snacka. Men om du ska vara med, då måste du nästan bestämma dig nu. För jag har gjort ett band tillsammans med dem just för deltagarna. All right. Och då vad coolt. Som det bara får, man får bara lov att köpa man är med i
OVG ändå. Ja, just det. Och så har vi, ja, så alla som är med får på OVG 2022 får 22% rabatt. All right. Och sen på de här OVG-banden så skänker vi då hela överskottet till Vad schysst. Insamlingen. Ja. Så, och jag ska själv vara med. Så, men då var faktiskt tänkt, jag visste inte vad jag ska, först tänkte jag att man ska ha Speedmastern eftersom, ja. Men sen så var vi på en av de här middagarna jag berättade om innan för några dagar sedan. Och då fick jag låna den här klockan av herren i huset. Som jag blev lite sugen på att kanske köra då. Ja. Eftersom jag har på lån. Jag pratade med Fredrik om det också. Att det kan ju vara schysst om man kan låna varandra. Mm, ja, då slipper man ju se klockan efter man har haft den en månad. Liksom. Ja, de här är ju schyssta som fan. Och sen så, först jag lånade, det här tänkte jag faktiskt inte på när jag lånade. Men när jag lånade var det för att vi har gjort ett band med de här vågorna som finns i Seamaster. Ja. Och så har jag fotat på en, den senaste referensen. Men tänkte det var kul att fota på någon annan. Ja, ja, visst. Så, ja. Fan, vad schyssta de var, alltså. Strapsen. Ja, tack. Jag hade ju ingen koll på det här innan du kom. Nej, jag visste nej. Ju bara att ni höll på med lite straps. Och... Sen har jag ju en annan som jag... Prototyp här också. Alltså, jag tycker det är så roligt så, att hålla på med det. Men, jag går i väntans tider på en Sjö Sandströms... limiterad jubileumsvariant av Skydiver. Ja. Och så då håller vi på att testa det här. Det är första 22. Vi har ju inte verktyg för 22. Nej. Så de här är faktiskt utskurna med laser alltihopa. All right. Och då vill vi göra någonting med JAS. Och så här vill jag ju, sen har vi börjat testa med Nita också. Men lite mer flygare. Ja. Och så är frågan. Jag hade ju velat försöka hitta en färg som kommer nära den här. De kallar det Ghost, tror jag. Den gråa tavlan. Yeah. Men jag tror det kan vara svårt. Så det kanske blir det här bandet som blir... Fan, vad skrev det? Jag har en Skydiver. Ja, den är vanlig svart liksom. Ja. Den som är svart-svart? Eller ja, den? Svart, ja, svart, okay, ja. Ja. Men det här är cool. Jag gillar det här lite IWC-plöppningen där. Det är... Så vi får se vad det blir av. Vilket det blir. Jag har ju en dröm om att göra ett av de här banden renodlat till den limiterade och bara göra 100, alltså sätta en gräns på 100 band. Fattar, ja. Och att göra en flight hour edition. Mm. Att skicka upp lädret i JAS med stridspilot. Mm. Så det är jobbigt. Jag har fiskat lite hos Malm. Han ska kolla det lite så här. Men känner du någon stridspilot? Ja, säg till. Inte på rockar. Vanliga piloter känner jag. Det hade ju varit. Men vad är drömklockan då? Om du får en säck med pengar. Vad som helst. Alltså, vad skulle det bli? Ja, många av klockorna man har velat ha är ju inte roliga längre. Ja. Dels för att de har blivit för dyra. Och även om jag hade haft pengarna så hade jag nog inte velat ha det för att så många... Eller, det som har hänt ogillar jag. Alltså att man ska, jag ska betala 800 000 för Nautilus för att jag ska ha som får visa någonting. Just det, ja. Men en, vad heter det? Det är en klocka som jag var sugen på ett tag men som försvann. Det är Pateks dressa med den första med, jag vet inte om de kallar det annual kalender eller perpetual kalender, jag vet inte. Ja. Som var rimlig om man sätter det i sitt sammanhang. Men jag vet inte hur det är idag, men då för några år sedan så var jag nere i Andorra och inne hos Patek-handlaren där och då var det, sportklockorna det. Men de andra, vilken du vill kan du få på 2 till 6 månader. Uh-huh. Och ingen rabatt, sa han. Nej, men inga konstigheter. Uh-huh. Så att, det är ju en jag tycker de här som dressade med lagom komplikationer. Finns en med grå tavla, månfas och tror siffra på 9-12-3. Ja, och månfasen är den. Jag kan inte referensen. 51. Någonting. Ja, men jag vet inte, de kanske också har dratts med upp i den här galenskapen. Men en Patek någon gång. Ingen sportklocka, för det kommer jag, även om jag har råd, skulle jag
inte. Ja. Kanske en... Ja, nej, de, nej, det en går Patek inte. En Patek skulle man vilja ha någon gång. Faktiskt. Ja. En schysst. Så annars har jag... Jag vet inte. Jag har haft rätt många klockor. Mm. Så många sådana klockor som man... Ah, wow. Den skulle man ha haft. Mm. Jo, en vit guldstaytona. Mm. För jag har faktiskt en blå tavla till vitguldstaytonan. Så jag kan egentligen skaffa vilken vitguldstaytona som helst och ha. Så vill jag ha den på blått gummi. Mm. Den, nice. Ja. Den är nice. Sommarklocka. Mm. Ha. Har lite andra sådana här YouTube-kanaler eller poddar eller något sådana? Har du något tips på alltså det? Jag har tänkt på det. Jag har jävligt dålig koll på det. Jag tänkte faktiskt vända frågan där. Mm. Jag har fått liksom förstått att, ja men, försök nå ut till... Så fick jag faktiskt av en ung kille som skrev till mig från Klocksnack och så här. Och jag tycker det är häftigt det ni har gjort med hemsidan och allt är så proffsigt och bla bla. Och tipsade han skrev en lista med YouTube, internationella YouTube-kanaler och fokuserade på klockor. Mm. Som han tyckte jag skulle ta kontakt med. Mm. Nu har jag ju inte hunnit. Så att jag har faktiskt dålig koll kan jag säga. Kan jag säga, erkänna ärligt att jag har inte haft någon app i telefonen för att lyssna på poddar. Jag har aldrig lyssnat på en podd. Nej. Men så, man måste ju lyssna nu på Denko. Det, alltså, hör, vad är det för någonting? Ja, hur funkar det liksom? Och då googlade jag bara så här, podd, deras podd. Mm. Och då dök avsnittet med, som ni gjorde tillsammans. Ja, precis roligt. Nyss. Ja, vad roligt. Så då lyssnade jag på i, bara för 2 dagar sedan. Ja. Så det var min... Du tog min poddoskuld, ja, så att säga. Ja, härligt. Ja. Så att, nej, jag har inga, men du får gärna komma med tips. Ja. För det är ju, för vår del, och kan jag tänka mig, alla, det, hur man når ut. Mm. Ja, men det är väl det, alla de här som jag tittade på några stycken, Timeless Channel till exempel, som jag gillar, en irländare, en gammal musiker som bor i Italien. Alla de har ju sina mailadresser där på YouTube-kanalerna, så det är ganska lätt att nå dem. Mm. Och jag har haft lite, liksom, lite snack med dem och sådär, så att de svarar ju ganska liksom direkt och sådär. Så jag tror absolut om du skickar på dem lite sådana av det här så... De får testa lite, ja. Det känns som att det tar ju väldigt mycket tid att bearbeta och Instagram, och jag kan tänka mig det här måste ju ta väldigt mycket tid för dig. Ja, men alltså det tar lite tid, men det är ju fortfarande jävligt roligt att liksom ha det här och träffa. Jag menar, jag har inte sett så skitkul att du kom och ja, det är roligt med det som förenar liksom klockor och det här är ju liksom ja, det är härligt. Vad har du själv för endgame? Eller det kommer man ju aldrig ha ju, men... Men jag, det, ja, det skiftar ju så. Jag skulle ju vilja ha en... Alltså fick man välja skulle jag nog ta någon vräkig Rainbow Rolex faktiskt. Den med leoparden är ju rätt sjuk också. Ja, nej, den, där har vi ju. Mm. Den... Daytonan, de gjorde ju en svit med färgglada Daytonas till, jag tror, till, alltså, till racet Daytona, på Daytona Beach. Ja. Så den, och den var, de är vitgulla allihopa tror jag, och på olika läder, så där är ju liksom en med så här gulaktig pärlmottavla med gult läderband, och där är också en som med mintgrönt läderband som säkerligen har gått så här nu, bara för det it's Tiffany Blue. Mm. De är jäkligt coola. Ja. Det är de. De är en sån kanske också. Mm. Ja, schysst. En Viggen skulle jag vilja ha också, Lemania. Mm. Ja, men de är coola. Mm. Ha, om det börjar brinna då, vilken klocka är det du väljer ut av de här om du bara får med dig en ut? Nej, det är faktiskt... Det är väl ingen av de här. Nej. Det är nog en... Jag har en 1680 Submariner från mitt födelsedag 77. Okej, okay. Ja, det är ju den såklart. Tror jag. Mm. Men... Det ska inte börja brinna. Nej, såklart. Men har du med en låda, kan du ta den? Ja, nej. Men det är, bankfack är bra. Ja. Mm. Ja, men superhärligt att du kom. Ska tack så mycket. Säga så då för idag. Kul. Toppen, tack. Tack.